Vad är du på för koordinater, Figgen? Om du skriver bara TP Figgen. Men jag har ju min häst. Ja, men testa att sitta kvar på hästen. Okej. Okay. Jag har ingen aning om det fungerar. Kan jag. Nej, men tänk om min häst försvinner för alltid. Teleport. Figgen. Nej, min häst! Upsi. Figgen! Den lever fritt nu. Nej, men nej, det gör den inte. Jag har äntligen hittat en häst, Figgen. Med sån. Ah! Okej, Figgen. Ja. Förutom att jag precis förlorade Groover, my one and only horse. Jag måste gå och be lite till Mr. Sheep, alltså. Det är en jävla spindel med Mr. Sheep. Don't you dare, alltså. Du har ingen rätt. Vad heter han? Svarta Ägga. Han har ingen rätt att vara i närheten av Mr. Sheep. Alltså, ingen rätt. Dödade du min pet spider nu? Ah, ja, det är packen. Ja, ja. Idag, Figgen, så ska vi på ett äventyr. Jag har försökt åka på äventyr många gånger, Figgen, men det har aldrig gått så bra. Ja. Just det, jag har hittat diamanter, de är mina. Jag ska lägga dem i säkerhet innan vi drar. Och jag har åkt på äventyr tidigare i mina dagar, men jag har aldrig åstadkommit något. Det är därför du är här, Figgen. Ja. Det är därför du är här. Jag har på mig en massa raw salmon in case we found any kiddies that I wanna keep. Jag har redan samlat på mig typ 5 stycken. Crazy cat lady, yes Larry. Jag tänker, Figgen, att vi ska iväg akta creepersarna där borta. Kan vi komma till saken? Vi ska iväg på ett äventyr, Figgen. Ja. Okej, okay, kom hit, men sluta! Jag håller på att fixa mat. Det är en creeper där borta. Åh, kolla, här ligger lite ben, dunket. De försvann framför mig. Jag är kränkt. Okej, kom nu. Låt som mig, jag lärt dig allt jag kan. Vi måste säga hej då till Mr. Sheep och be om lycka i våran trap. Varför hör jag någonting? Det är väl i foten, det bor en zombie kanske. Okej. Han får bo där nu, Jonas. Kom nu, vänta. Vad kallar du mig? Jonas, du irriterar mig precis lika mycket som Jonas gör. Figgen, jag har en fråga. Ja. Vad är det där? Ett får. Varför står han där, Figgen? Det vet inte jag. Är du säker? Ja. Jag är inte säker på att du är säker, Figgen. Jag tror att det där är ditt fel. Sluta mobba våra får, Figgen. Jag har inte mobbat dem. Du mobbar dem, Figgen. Nu går vi. Jag vill faktiskt komma någon vart idag. Jag vill inte bara så dö. Det är inte jag som stålar. Ja, men varje gång jag säger att vi ska på ett äventyr med Yumi så dör Yumi och jag mitt ute på havet och tappar literally allt. Vad dör ni av då? Vattenzombies och grejer. Okej, det är väl jättedumt. Ja, vi lyckades till och med döda en och fick en spear och så bara dör vi. Det är lite skämmigt. Det är jätteskämmigt. Kom nu, våra båtar är här borta någonstans. Okej, de var inte här borta, men här är lite fiske. Okej, okay, I guess we build new boats. I guess we building new boats, Figgen. Det fixar inga problem. Jag har byggt både Vasa och Titanic. Har du? Ja. Du är ambitiös. To say the least. Ja. Jag ser att du har erfarenhet i nackskott, Figgen. Och just det här är en Hedda Snödiga lördag. Ta ditt te och... Ja, Figgen, har du någon intro-låt in store för den här episoden? Heddas nördiga lördag. Det är lördag med Hedda, hon är nörd. Lördag. Du måste watch the genius work. The genius is done. The genius is done. Okej, jag vill sitta bak för jag blir åksjuk lätt. Jag har redan kollat det där skeppet och sånt. Det var så jag och Jimmy dog, så... We don't do that. Eller jag menar, vad synd. Skratta inte åt oss. Vi båda sitter med varsin torch. Why? Solen går ner och kolla, där är en vattenzombie. Det här är nice ändå. Vi ror i solnedgången. Har du något emotionellt citat för den här situationen, Figge? Du säger att ditt liv är ett skämt. Men det saknar både poäng och inte roligt. Figge, kolla, vi har hittat zombie! Jag vill inte säga att jag är en mästare på att navigera, men gud vilken mästare jag är. Nej, men gud, Figgen! Kan man mjölka kossorna? Kan man mjölka kossorna här? Kossor! Det är kossor, kossor! Jag fick mjölk. Va?
Traktoren? Ja. Men drick alltså, inte. Det där är en tjur, tror jag. Ja, men, ja. Nej, men kolla, vad söt han är! Jag vill ha en ficka. Jag vill ha... Har du med dig några rep då? Nej. Jag har string. Ja, det... För jag dödade din spindel. Den hade... Svarta änkan hade string på sig. Vad är det här för... Oh. Det jävla gubb. De här träden droppar ingenting. Vadå jävla gubbe? Mata den här figgen. Figgen mata den. Åh, ge mig lite figgen. Jag vill också mata dem. Så när de är mätta. Okej, men. Du behöver inte mata dem så mycket. Okay. Vadå, de har ett barn. Va? Ett barn? Åh! It's so cute. Och kolla, det är hela familjen. De är så söta, figgen. Figgen, vad gör du? Ingenting. Figgen, sluta. Don't you dare, Figgen. Nej, lägg av. Det här är min, jag vill ta med honom hem. Sex Figgen, röda. Jag tror inte att jag kommer. Jag tror inte du får följa med hem alltså. Ja, jag förstod nästan det. Eftersom jag är proffs så har jag tagit med mig lite trä. Jag har en ko. Kolla på de söta isbjörnarna. De kan man ge lax till, tror jag. Va? Kan man? Ja, fast de kan attackera också. Var tog han min laxvägen? Ja, jag har den här. Jag hade den i min... I offhanden. Kom här. Jag är försiktig nu. Nu kommer han. Nej, men jag... Han... Men... Han tyckte inte om dig. Nej, men... Kan han simma? Ja, apparently. Nej, men... Han tog ju asmycket HP! Han tog ju asmycket HP från mig! Ta inte min ko till svart änkan, Figgen! Ja, det är första gången jag träffar på isbjörnar. Varför ljög du för mig, Figgen? Jag ljög inte, jag bara gissade vilt. Men de var vildare än min gissning. Nu går vi till byn och ser vad de vill. Okej. Okay. Hej, delfulen! Men var snäll mot delfiner. Hej, villagers! Läget! Så det här är någon form av sandby som vi har hittat. Jag har aldrig sett en sandby. Du säger att du inte heller har sett en sandby. Vet du hur man blir populär bland villagers? Nej. Nej, för då funderar jag på om vi bara ska skita i och bli populära. Och bara så ta deras saker, du vet. Men okej, okay, nu har du klämt in de här stackarna. Nej, jag har inte gjort någonting. Vad håller de på med? Jag blev beskylld för det mesta, tycker jag. Kolla en havskatt. Okej, kom här. Kom här. Nej, men spring inte iväg. De springer ifrån mig. Du får respektera dem. Men jag vill inte respektera dem. Fan vad mycket fiskar han. Oh! Jag har en katt nu. Jag ska ha den där andra katten också. Oh, men de är ju så söta. De är ju så söta. Oh, jag har tre katter i figgen. Vad ska vi göra nu? Jag tänker att det måste ju finnas något så här. Du vet sådana pyramider. Ja. Det måste ju finnas något sånt. Hur hittar man sånt, figgen? Ja, det är bara ut och vandra. Kolla kaninen! Kaninen! Men låt kaninen vara, figgen! Figgen! Ja? Sluta! Jag kommer att attackera dig, men jag kan inte komma döda dig. Akta dig alltså. Här är en pelare, figgen. Ja. Vad? Den betyder ingenting. Jag försöker bara hitta mening i livet. Jag vill bara att min expedition ska betyda någonting, you know. Det gör den väl. Du hittar katter. Ja, det är typ allt jag gör. Ah! What? Ah! Det där var inte så bra. Marken rasade in, Figgen. Vart är jag? Ja. Nej, Figgen! Jag frisbanar på samma jävla ö! Jaha, aj. Vadå, aj? Jag håller på att dör. Nej, men dö inte. Figgen. God damn it, alltså. Men Figgen! Oj, så. Ja, jag håller på att slå på det. Och så får du killen. Ja, då visar du. Åh nej, döda inte katten. Jag råkade slå katten. Jag håller på att mata alla mina katter här. Ge dem lite cred. Ja, men de mår nog bra. Ja, men bara så här, så att de
vet att de är duktiga små djur. Okej, hur kommer jag upp nu här då? Man lär sig något nytt varje dag. Men jag fick en bebiskatt! Alltså det här var full den. Nu kommer natt. Nej. Ska vi gå och lägga oss? Nej. Batman! Nej, det är inte så jag menar. Vi kollade bort i en sekund och det spanade typ så 10 mon. Vad är det med de här ökenzombisarna? De är jättefulla. Lite torra bara. Det är ju någonting där borta. Jag ser någonting. Nej, men nu kommer det ju någon jävla zombiejävel här. Här är det ju något. Det är tempel. Är det tempel? Ja, fast inte ökentempel. Det är vattentempel. Här tar vi oss till öknen. Och vad hittar vi? Jävla trident nisse. Okej, jag hjälper. Nej, men du får inte dö. Jag attackerar dem. Okej, jag dör fan. Aj, jävla ont de gör. Men nu kommer de ju här och attackerar mig. Jävla bajs. Zombie. Nej, men de kom ju de 80 stycken. Jävlar. Nej, men det är inte okej alltså. Jag är nere. Nej men gud. Min katt drunkna. Nej men det här är inte okej. Jag tror det var kattungen som drunkna. Jag vill inte ha en död katt. Hon är mycket godare färsk. Sluta. The fudge. Vi hittar en mesa. Vi åker in här. Och så dödar vi den här jävla zombien alltså. Kom hit zombien. Men låt honom komma på land. Dropkick. Finns det något intressant här? Ja, du ser allierad. Det är jättebra byggnadsmaterial. Ja. Vi är på den här nu. Det är fint. Vad gör du nu? Jag ska... Hej boomer. Okej. Jag kommer att stänga av. Subscribe. Hej då, Biggen. Hej. Följ mig på Instagram.